sal på lasarettet där de vita sängar stå låg en bröstsjuk liten flicka, blek och sjuk med lockigt hår. Allas hjärtan vann den lilla där hon låg så from och god, bar sin smärta utan klagan med ett barnsligt hjältemod. Så en dag hon frågar läkaren som vid hennes sida står: får jag komma hem till påsken? Får jag komma hem till mor? Läkaren svarar då den lilla: nej mitt barn, det får du ej. Men till pingsten kan ju hända du får komma hem till mor. Pingsten kom med gröna löven, blomsterklädd står mark och äng. Men den lilla sjuka flickan ligger ständigt i sin säng. Än en gång hon frågar läkaren som vid hennes sjukbädd står: får jag komma hem till julen? Får jag komma hem till mor? Läkaren svarar ej den lilla, men han strök hennes gyllene hår och med tårar i sitt öga vänder han sig om och går. I en grav den lilla vilar, skild från sjukdom och från mor. Ty nu är hon hos Gud fader, dit ej någon sjukdom når. Vintern kommer, snön den faller på den lilla flickans grav, där hon ligger i mörka mullen. Hon kom aldrig hem till